Hej! I den här videon ska vi titta på saker som finns i en lägenhet. Välkommen! Det här är en hall. I hallen finns en hylla, en spegel, en krukväxt, en pall att sitta på och ett förvaringsskåp. Nu går vi in i köket. Här har vi ett kylskåp. Man kan också säga en kyl, en frys, en spis, en ugn. Det här är en diskbänk, ett köksskåp, en vattenkokare. Här har vi en skärbräda, ett matbord med höga stolar, kökslådor. Det här är en vask eller en diskho. En kran. Vi har 2 kaffemaskiner och en brödrost. Och här finns det en mikro. I köket finns det också en tvättmaskin och en diskmaskin. Nu går vi ut på terrassen. Här har vi en stor terrass med en fin utsikt. Och här är en annan matgrupp. Det här är en torkställning. Här har vi en solstol, en krukväxt. Vi har också en utegrill och ett kylskåp. Här är en möbelgrupp. Man kan också säga att det här är utemöbler. Det här är ett soffbord, 2 fåtöljer och en soffa. Lägenheten är på 3:e våningen och man kan se havet härifrån. Här nere finns det flera andra villor. Och det här är en inglasad balkong med ett matbord och stolar. Välkommen till vardagsrummet. I vardagsrummet har vi ett soffbord, en soffa och på väggen hänger det en tavla med en hund på. Och här har vi en stor platt tv-skärm. Och det här är en golvlampa och en AC. Och det här är ett badrum. I det här badrummet finns det en duschkabin, ett handfat, en tillspegel, en tvål, en toalettstol. Det här är det största sovrummet med ett till badrum. I det här badrummet finns det också ett badkar. Och det här är ett sovrum. Här finns det en stor dubbelsäng, en fläkt, ett skrivbord med en stol, en glasdörr, en gardin, ett sängbord eller ett nattduksbord och en sänglampa, en kudde, ett täcke, en fjärrkontroll för AC:n, ett lakan och här under finns det en madrass. Och här har vi en stor garderob och det här är en galge. Och här är en tvättkorg för smutstvätt. Och här inne finns det också en byrå med lådor där man kan förvara sina kläder. Följ min kanal om du studerar svenska. Vi ses och hörs!